Glad fredag på er alla och välkomna till GGs årliga Gammeldans. Ja, eller årlig då. Vi är ju första årskursen som efter två årskursers paus äntligen får dansa Gammeldans en traditionellt dag sen efter penkis, vilket vi är helt jättetacksamma för. Ge mig lov att presentera mitt exceptionella par, Sandra Nikander. Och jag mitt danspar, Makalösa Maximilian Macke Bergholm. För det första så vill vi tacka Dunderduon Pia och Kenneth för att ni har lärt oss alla dansar och varit otåliga med oss. Sen vill vi också ge ett stort tack till rektor Haje. Det här skulle inte ha varit möjligt utan dig. Och efter en liten spark, en lyckospark på bankkonto, så det har hjälpt en stor del. Ja. Pia, Kenneth och Haje, ni får jättegärna komma hit fram och ta emot en liten gåva av oss. Dansövningarna har gått riktigt smidigt och alla har varit jätteaktiva på övningarna. Jan och Sandra här, enligt mig, så har hon minne av en guldfisk när det kommer till dansstegerna och taktsinne av en elefant. Men trots detta så har till och med hon lärt sig dansarna. Ja, tack så mycket, Macke. Det har varit jättekul att dansa med dig också. Vad heter det? Jag måste verkligen säga att de här kamratstipendierna har nog gjort sitt också för dig. Ja. No ja, men vi sen vill vi ännu tacka vår kära årskurs som med brinnande entusiasm har sålt kex och ljus. Sen vill vi också tacka Viktor som har mixat ihop vår musik till vår elevdans. Ja, sen vill vi också ge ett tack till Martin, David, Kevin och Gunnar på Limmco som har fixat den fina ljusshowen som ni kommer att se här under Gammeldansens gång. Men ett speciellt tack går ut till den andel av årskursen som har varit med i kommittén. Utan er så skulle vi inte ha en Gammeldans och vi skulle inte ha någon elevdans heller. Så ett stort tack. Vi tackar vår ovanligt stora kommitté. Emilia Velan, Isabella Beckus, Nicole Charpentier, Felicia Domensch, Antonia Gabran, Vilja Hellblom, Fanny Immonen, Sofia Korkman, Ida Lindholm, Keira Lundström, Nicole Närdrum, Klara Nymark, Frida Olin, Kia Utman, Emma Pimenoff, Saga Seppänen, Stefani Silväberg, Emma Viitala och Telma Öström. Sen vill vi nu ge, Sen vill vi ge tack till Juhlamaailma och Ilmapallokeskus som har sponsorerat oss med våra fina ballonger här. Vi dansar 12 danser idag, så försök nu att inte somna medan Macke rabblar upp dem och var snälla och ignorera hans uttal på alla utländska dansers namn. Då börjar vi med öppningsdansen, Pas de Espagne, Tango, Fenjerka, Salty Dog Rag, Lambeth Walk, Mignon, Kikapo, Fireman's Dance, Kankan, Sorbas och Wienerwals. Sen avslutar vi ännu med elevdans och då får ni följa med oss på en resa genom musikens historia. Och vi önskar att ni skulle hålla de här utgångarna lediga då, alltså de yttersta utgångarna i början av elevdansen. Och ännu efter elevdansen så har ni en chans att bli uppbjudna då på två olika danser. Så ni ska se riktigt pigga och glada ut, så kanske någon bjuder upp er. Och sen, till sist, så vill vi tacka er, publiken, för att ni har velat komma och kolla på det här fiasko. Och ni får gärna ta bilder och videon som minnen, men undvik att ta bild och video med blixt. Ja, och vi vet alla att det är nu svåra tider med inflation och höga elpriser, men vi tar jättegärna emot donationer som går till goda ändamål, alltså vårt abior. Det finns mobile paybox-koder här vid ingångarna på skyltar, så att vi tar jättegärna emot lite överblivna slantar. Ja, men nu är det tid att kalla in resten av dansarna och ni får njuta av vår föreställning och vi tackar så mycket för vår del.
Ida Lindholm och Arthur Langensköld. Maja Engström och Benjamin Granlund. Antonia Gabran och Alexander Segersven. Erika Aronsson och Emil Männikkö. Emilia Liinavuori och Markus Ryynänen. Frida Olin och Said Treskelin. Ines Karlemu och Rickard Dissen. Kia Andreasen och Frans Peltonen. Selma Stenius och Jonathan Boman. Amanda Perander och Noel Gustafsson. Nadia Salmelin och August Berglund. Annika Ruusila och Karl Bergenvall. Emilia Velan och Hubertus Finkenberg. Sofia Laine och Sampo Seppänen. Ella Westerlund och Hannes Tylemu. Vilja Hellbom och Gabriel Mikkelsen. Klara Nymark och Roger Eklund. Keira Lundström och Kasper Lemström. Nicole Nerdrum och Morris Berikord. Cecilia Ernström och Atte Schell. Isabella Beckus och Mihai Barbalatta. Linn Österholm och Troy Wern. Emma Viitala och Alex Palmgren. Emma Latvala och Oliver Miros. Emma Frosterus och Therese von Weissenberg. Laura Holm och Christian Karvonen. Hanna Luhmann och Oskar Jansson. Sofia Korkman och Camilla Holmström. Amelie Granholm och Marcus Liljekvist. Sini Pippo och Daniel Graves. Vilma Enberg och Axel Köhler. Fanny Immonen och Konrad Harms. Felicia Dumensch och Max Mäkitalo. Nicole Charpentier och Oliver Rönning. Emma Kanerva och Jens Huttunen. Minea Andersson och Oliver Hansson. My Palmgren och Jan Moed.
Antonia Lindstedt och Minea Tammilehto. Malin Karell och Aaron Kass. Saga Seppänen och Elvin Grop. Vera Mannonen och Rasmus Vegelius. Emmi Hilkku och Lassi Lähde. Amelia Salmela och Frans Pentikäinen. Saga Perander och Kevin Döpel. Emma Pimenoff och Ben Kolster. Sara Ruberg och Mattias Sirén. Telma Öström och Ben von Bunsdorf. Stefanie Silverberg och Kevin Nikander. Kia Utman och Viktor Asklöv.
Thank you.
play among the stars. Let me see what spring is like on. If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, look right in my face. I was born standing up. You ain't nothing but a house dog. Find her.
Now I ain't seen shit go, nigga. Seen nothing with no broke niggas.